Varmt välkommen till Pingstkyrkan Bankeryd och vår YouTube-kanal. Vi är en församling som har funnits sedan 1931 här i Bankeryd. Vi är en ganska vanlig församling med vanliga människor. Men alla har vi olika bagage och vi har olika bakgrunder med oss. Det som förenar oss och som är gemensamt det är att vi försöker upptäcka mer av Jesus. Hit är du välkommen att upptäcka mer tillsammans när vi får utforska mer av tron och mer utav att följa Jesus. Vem du än är och var du än är i livet så är du välkommen hit. Undervisningen som du ska få lyssna på idag är inspirerad från en av våra gudstjänster. Och jag hoppas att den ska få välsigna dig. Och att det ska få vara en undervisning som utrustar dig i din tro och din vandring med Jesus. Så håll till godo och Gud välsigna dig. Kom ge mitt inre ditt ljus. Så jag kan se dig. Öppna mitt hjärta för dig, Gud. Kom ge mig till inre ditt ljus, så jag kan se dig. Gud, jag vill se dig. Öppna mitt hjärta för dig, Gud. Kom ge mig till inre ditt ljus, så jag kan se. Öppna mitt hjärta. Öppna mitt hjärta för dig, Gud. Kom, ge mig till inre ditt ljus, så jag kan se dig. Gud, jag vill se dig. Öppna mitt hjärta för dig, Gud. Kom, ge mig till inre ditt ljus, så jag kan se dig. Gud, jag vill se dig. Se dig upphöjd över allt. Se dig när du strålar som solen. Ta ut din kärlek och kraft. Vi ropar helig, helig, helig. Öppna mitt hjärta för dig, Gud. Kom, ge mig till inre ditt ljus, så jag kan se dig. Gud, jag vill se dig. Öppna mitt hjärta. Öppna mitt hjärta för dig, Gud. Kom, ge mig till inre ditt ljus, så jag kan se dig. Sjunger helig. Helig, helig, helig. Helig, helig, helig. Helig, helig, helig. Gud, jag vill se dig. Helig, helig, helig. Helig, helig, helig. Helig, helig, helig.
varsågod, sitt ner. Marcus Ducius heter jag. Jag har förmånen att få vara pastor här i kyrkan. Är du ny här i kyrkan så vill jag hälsa dig extra välkommen hit. Vi brukar alltid göra så att vi bjuder alla nya på kyrkkaffe efteråt. Så det finns liksom ingen anledning att rusa hem. Idag har du tur. Idag är det tårta också. Inte för din skull. Men du får del av det, vill jag ändå säga. Och har du frågor, funderingar kring din kristna tron eller våran kyrka, så pratar jag gärna med dig efteråt. Så antingen kan vi mötas här eller vid kyrkkaffet och sådär. Vi är ju inne i en serie som heter Trons grunder. Och det har aldrig varit så nära som nu att det här tar slut. Det har jag ju sagt sen i mars, höll jag på att säga. Nej, men vi började den här serien i mars och sen har vi liksom jobbat på det. Syftet och tanken med det har ju varit att lyfta fram saker som kyrkan i alla tider har förkunnat, som har varit viktiga för att vi på något sätt ska känna, vad har vi för grund att stå på? Egentligen tror jag att de flesta saker som jag lyft upp inte är några nyheter. Kanske lite nya perspektiv, kanske lite nya saker, men ändå saker som vi känner igen. Och idag så är det nog inget nytt heller. Idag vill jag tala om vittnesbördet och själavinnandet. Nästa söndag, hör och häpna, så kommer vi avsluta denna serie. Kanske till glädje för någon, kanske till någon som känner lite så här, typiskt, är det redan slut? Ja, tiden går fort, det man har kul, brukar man ju säga. Jag vet inte om du har känt så. Men idag vill jag tala om vittnesbördet och själavinnandet. Någonting som kyrkan i alla tider har betonat och någonting som också Jesus lyfter fram. Att vi kan faktiskt få vara med och dela vårt vittnesbörd. Det vill säga vår upplevelse utav Jesus. Och själavinnandet, det är ju inte ett vanligt ord vi använder. Liksom. Vi pratar, så här års pratar vi liksom om att liksom, vi måste bevattna gräsmattan och vi pratar perenner och vi pratar... Ja, vad pratar vi mer? Jag vet inte vad vi pratar mer. Men vi pratar inte så mycket om själavinnande. Men själavinnande, det kanske inte är ett bibliskt ord heller. Men uttrycket kommer utav att få vara med och vinna själar. Att vinna de som människor som ännu inte har hört talas om Jesus. Som kan få höra honom och få sin själ vunnen för Jesus på det sättet. Så det talar vi lite grann om. Och jag ska läsa ett bibelord som vi ska börja med. Och det står i Matteus evangelium kapitel 28. Och någonting som också är ganska välkänt, det är missionsbefallningen som den också kallas. Matteus evangelium kapitel 28 och vers 18. Då står det så här. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: jag har fått all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Jag tror om du brukar gå i kyrkan så känner du kanske till det här bibelordet. Missionsbefallning kallas det också. Och det är ju faktiskt en missionsbefallning. Det är ju inte ett förslag, får man ju ändå säga. Det är ju inte ett förslag på vad vi ska göra, utan det är missionsbefallningen. Det är på någonting Jesus säger så här, det här är vad ni ska göra. Och det är ju ett stort uppdrag. Man kan ju känna så här, man bävar ju lite inför det. Jag vet inte hur du känner. Men ibland jag kan känna så här, bara, ska jag vara med och göra det här? Det är ett stort uppdrag. Det är inte så att Jesus ber oss gå ut med soporna direkt. Liksom. Här kan du ta med soporna när du ändå går. Utan det är ett stort uppdrag. En stor befallning. Det ligger mycket i det. Och det kan ju kännas lite överväldigande. Jag vet inte hur du tänker. Det kan kännas lite överväldigande. Och ibland kanske man liksom kommer då till att... ja, men, det är ju kyrkan liksom. Vi gör någon verksamhet som ska nå människor utanför. Ja, det kan vi absolut göra. Men vi ska inte ta bort vårt eget vittnesbörd och vår egen möjlighet att få dela med oss utav det vi har erfarit utav Jesus. Vi kan absolut och vi ska absolut göra saker som når människor utanför. Absolut. Men vi ska inte ta bort vårt eget på det sättet ansvar och vår egen möjlighet att få dela med oss utav det här med missionsbefallningen. Och det är ju inte en produktinfo som vi ska lämna. Här har du liksom, har hört talas om det nya konceptet Kristus. Här har du en informationsbroschyr om det här. Det är ju inte produktinformation och vi ber ju inte människor bara att byta åsikt. Tyck nu som jag, utan vi ber ju faktiskt om att bara lägg ner ditt liv inför Jesus. Det är kyrkans uppdrag att få vara med och förmedla det här. Men att de också får förstå att Jesus älskar dem så mycket. Jag tycker det var så bra det som,
som Desiree nämnde här, den första kärleken. För jag tror att det kommer tillbaka till det. Jag minns själv så här, du vet, när man är glad över någonting. Jag vet när jag tog körkort, 18 år, hade tagit körkort. Jag körde upp hela tanken liksom, bara i stan, i Falköping. Och det var, liksom så här, det var ju gas och broms. Och de hade ju liksom, det är ju, Falköping är känt för sitt strög där. Jag vet inte om ni har varit i Falköping. Ja, jag är med, kolla. Ja, ni har varit där, ni har kört där. Just det. Precis. Nej, men, och de satte ju så här farthinder på för att det gick lite fort då för en del. För andra har jag hört. Så då satte de farthinder där. Inte efter att jag fick körkort, utan det var faktiskt innan jag fick körkort, ska jag poängtera. Men då fick man ju gasa och bromsa lite grann. Och du vet, jag körde ju runt där och du vet, nervevade rutor, för jag hade inte så här elektriska, utan jag fick veva ner då rutorna. Och så hade jag en kassettspelare liksom, och du vet, den körde jag tills jag fick byta, vända på då liksom, så vände jag på den och så körde såna här härliga sommarlåtar liksom. Körde fram och tillbaka, så fram och tillbaka. Varför då? För jag ville berätta för alla att jag har tagit körkort. Alla skulle veta att jag har tagit körkort liksom. Jag åkte hem till klasskompisar och liksom stod och liksom varvade motorn utanför deras hus. Liksom. Varför då? För jag ville berätta för alla om den här nyheten, den här glädjen jag hade att jag har tagit körkort. Och jag tror det är så lite grann. När vi möter kärleken kanske, eller när vi är med om någonting så här roligt, eller när vi möter Jesus, ja, men då kan vi inte riktigt vara tysta. Den här första kärleken måste få bevaras hos oss. Tack för det, Desiree. Men det är ju en viktig bit att faktiskt få vara med och liksom komma ihåg det här med att Jesus finns hos oss hela tiden. Och det var gott. Det var kaffe. Det här var mörkrost, kände jag. Och du vet, det bästa, alltså någonting som är, måste bara säga, det bland det bästa som finns, det är ju att höra det här kaffeputtrandet på morgonen. När man hör kaffebryggan. Är det någon som är med mig här nu? Amen, precis. Och sen första sippen. När man liksom så här, på morgonen. Innan frukost då. Utan första tar man direkt. Och den rysningen som kommer därefter. Jag vet inte hur det är med er. Jag är inte beroende. Jag kan sluta när jag vill. Det är bara att jag inte vill det. Men du vet, den. Det är underbart. Jag gillar ju mörkrost också. Och jag har kommit på knepet. Det ska vara riktigt mörkrost och så låg syrahalt. Då är det bästa liksom. Och sen så kör jag alltid rågade skopor och sen extra. Så här, då är det ska liksom kännas att man, ja, det ska bita till lite grann. Och sen, jag har en liten svaghet för torra kakor, måste jag säga också. Du vet de här hallongrottorna? Vet du vad en hallongrotta är? Ja, en hallongrotta. Du vet den här goda smördeg, jag vet inte vad det är riktigt. Jag har aldrig gjort en sån, men jag har ätit många. Men den där, och så med hallonsmaken där. Man bara, woo! Det får ju liksom smaklökarna bara göra frivolter. Den kombon. Wow, säger jag bara. Liksom. Får jag bara fråga, är det någon som skulle vilja ha lite kaffe och en kaka här? Upp med en hand. Är det någon? Ja, ett par stycken i alla fall. Några där läktare med mig idag. Härligt. Oj. Ja, men det är ett par som vill ha kaffe och kaka här, eller? Mm. Jag har precis gjort en modell, illustrerat en modell för er här inne, som vi i kyrkan kallar för emulation. Jag berättar om någonting som jag älskar. Kaffe. Det var inte så svårt. Jag gjorde det ju ganska trevligt, eller? Jag tycker inte det var pinsamt att berätta om att du tycker om kaffe. Utan det känns ganska naturligt. Och hallongrottor ska jag säga. Jag ska inte förminska det. Allt jag gjorde nu, det var att jag berättade om någonting som jag älskar. Jag berättade om någonting som jag själv har upplevt och erfarit. Tack och lov. Jag gjorde det ungefär på 3 minuter. Jag gjorde med passion och entusiasm, så fler av er räckte upp sin hand och vill gärna ha en också. Jag kom inte ut och skrek att du går till helvetet om inte du brukar kaffe. Nej, det gjorde jag inte. Utan jag berättade bara passionerat om någonting som jag älskar. Jag älskar också Jesus.
Och tänk om vi kan få förmedla det till människor. Ungefär lika odramatiskt som det här med kaffe. Att få berätta det här på ett enkelt, enkelt sätt. Det blir ganska enkelt att göra det med någonting som man älskar. Någonting som man själv har erfarit. Någonting som man själv har upplevt. Och någonting som betyder mycket i ens liv. Nu börjar det här kallna, men det kommer komma varm kaffe där borta sen. Vet du, när det kommer till själavinnande och till personliga vittnesbördet så har jag två saker. Först har jag två punkter som jag vill skicka med och sen har jag fyra tips. Det är ni. Men två punkter. Min första punkt heter: när mötte du Jesus? För att jag tror att det handlar om att vi själv får erfara Jesus. När vi får det här mötet med Jesus, då händer någonting. Jag har förmånen att få göra hembesök hos en del och få träffa och sitta ner och fika och få kaffe och de här goda kakorna. Men så har jag kommit på en sak också. Först kommer det kakor och bullar och sådär, och sen tänker man så här: wow, jag är så välsignad. Sen kommer de med tårta. Och man bara: wow, det här är lite för mycket för mig att kunna hantera allt det här. Det blir mycket, men man håller ju skinnet spänt. Det är fint. Man blir inte rynkig i den här branschen. Vet ni vad? Att få möta Jesus, det är någonting som vi var och en kan få göra. Och när jag har suttit ner och pratat och gjort de här hembesöken så brukar jag fråga ibland liksom så här, när de blev frälsta, när människor tog emot Jesus och mötet. Och de får berätta. Och jag tycker det är så intressant. För att alla har vi olika möten med Jesus. Alla har vi olika erfarenheter. Alla har vi liksom på något sätt. Det är inte likadant. Men vi har någonting gemensamt, är att vi har mött Jesus. Och mötet med Jesus, det förvandlar oss. Det gör någonting med oss. Och jag tror det är viktigt att vi får ha det mötet med Jesus. Det kan vi ha många gånger. Men notera att jag frågar inte så här: när konfirmerade du dig? Eller när gick du i kyrkan sist? Nej, jag frågar: när mötte du Jesus? När mötte du Jesus? För att vi skulle kunna vara i en kyrka hela tiden men inte möta Jesus. Men vi behöver de där mötena med Jesus. Det kan vara hemma, i all stillhet, i all enkelhet, med Bibeln uppslagen och vi läser. Och man känner bara så här: wow. Det är liksom, det är ingen änglakör, det är inga brinnande buskar, det är inget hav som delar sig. Liksom, utan det är bara lugnt, stilla, ett Guds ord som talar till dig och du får det här mötet. Men det kan också vara så här att du vaknar upp en morgon och du ser liksom så här att Vättern har delat sig. Det är fritt över att gå till Visingsö. Liksom. Det är ett riktigt möte med Jesus. Det skulle kunna vara så. Säg till då, för det hade varit jättehärligt att vara med på den promenaden där över. Jag har bara åkt färjan då. Men att få vara med och göra ett möte med Jesus är nödvändigt. Inte bara liksom så här vad vi känner till om Jesus. Och jag tror det är så här. Frågan som vi behöver ställa oss här: när mötte du Jesus? Ibland är svaret så här: jag vet inte. Det kan vara så. Och då vill jag bara uppmuntra dig att faktiskt ta reda på och se till att möta Jesus. Men om du tänker efter, det är en ganska viktig fråga. Och på alla viktiga frågor så duger inte med ett sånt svar. När gifter du dig? Jag vet inte. Hur många barn har du? Jag vet inte. Det hade du inte accepterat liksom. Om ni hade gjort en intervju med mig när liksom så här: Marcus, hur många barn har du? Jag vet inte. Liksom, ingen aning. Ni hade inte accepterat sånt svar. Eller? Nej. På alla viktiga frågor, då vet man. Och jag vill uppmuntra dig att ta reda på det svaret. När mötte du Jesus? Det behöver inte vara med buller och bång. Med att få det här mötet med Jesus. Det kan vara idag i den här gudstjänsten. Där du sitter, kanske i sången, kanske i liksom förbönen. Stilla så kan du få möta Jesus. Eller så kan det vara med buller och bång. Och det kan vara ett riktigt så här nedslag. Det kan vara en sån här upplevelse som beskrivs i Apostlagärningarna kapitel 8. När Paulus är på väg till Damaskus och han ska liksom... han ska fängsla alla kristna och han får ett sånt möte med Jesus så han faller från hästen. Liksom. Idag hade det kanske jämfört, men vi hade ramlat ur bilen. Jag vet inte. Men han ramlade av hästen, slogs i marken, blev blind i 3 dagar. Han får ett riktigt möte med Jesus.
Men vi behöver de här mötena med Jesus, för det gör någonting med oss. För jag berättar ett personligt vittnesbörd om just det här med att möta Jesus. Eller jag ska berätta faktiskt om min pappa. Du vet, min mamma dog för 11-12 år sedan här snart. Och helgen efter att mamma hade dött så hade pappa bokat in en sån här, vad heter det, en konferens för män liksom. Han skulle iväg och han skulle till Vriksta, till värdshuset där, och de skulle vara, det var levande familjer som höll i det. Och bara, pappa, ska du åka på det eller inte? Ja, men det är bokat. Vad ska jag göra hemma? Jag kan lika gärna åka på det. Jag kör dit honom, lämnar honom på fredag och så hämtar jag honom på söndag. Och när han kliver in i bilen så är det bara en sån Guds närvaro. Och jag bara känner, innan jag säger någonting, innan jag ens säger hej pappa eller någonting, så säger jag som bara, du har mött Jesus. Ja, det har jag, sa han. Det var så påtagligt. Jag tror pappa behövde det. För mig var det uppmuntrande att säga att han mötte Jesus också. Men du vet, det märks när man möter Jesus. Det märks. Och jag vill påstå att det måste få märkas i ditt och mitt liv också. Det finns flera berättelser i Bibeln. I Johannes kapitel 4 så talas det om en kvinna vid Sykars brunn. Och hon kom ut dit mitt på dagen för att hämta vatten. Det vanligaste var att man inte gjorde det mitt på dagen för att det var som varmast då. Men hon kommer ut dit och hon möter Jesus, för Jesus är där. Och Jesus, han säger liksom så här, ge mig vatten. Och sen så börjar han prata om liksom så här, är du profet eller inte? Och han säger så här, fem män har du haft och den du har inte din. Ja, jag märker att du är en profet. Liksom. Hur som helst, hon får ett möte med Jesus. I verserna efteråt sen kan man läsa om när hon går in till staden. Det här är alltså någon som på något sätt har liksom haft fem stycken olika män. Det var liksom fyra för många. Förstår ni? Hon går in till staden. De flesta kanske vet vem hon är och vilket rykte hon har. Men hon går in till staden och berättar för alla om vad hon har varit med om. Att hon har mött Jesus. Och alla i staden följer med ut. Och så får de höra om Jesus och möta Jesus också. Det förändrar någonting. Jag tänker på Lukas kapitel 19 när Zacchaeus, liksom en kortväxt man som inte ser Jesus, men han vill se Jesus. Han klättrar upp i ett mullbärsfikonträd och sitter där. Och Jesus säger så här, jag vill komma hem till dig idag. Och så kommer han hem och han har varit en tullindrivare och roffat åt sig massa pengar. När han får mötet med Jesus så säger så här, ja, men nu ska jag skänka tillbaka allting. Jag ska ge tillbaka det jag har stulit. Varför då? Mötet med Jesus gör någonting med dem. Någonting händer i deras liv. Någonting sker. Och jag tror att det är otroligt viktigt att förstå det. Jag har redan nämnt om Paulus på Damaskusvägen. Någonting hände. Paulus, han skulle kunna jämföra med kanske någon slags IS-iver. Angriper de kristna och liksom såg till att de fängslades och dödades. Sen får han ett möte med Jesus och han skriver 13 brev i Nya Testamentet. Alltså, det hände någonting med mötet med Jesus. Och vi behöver tillåta Jesus att möta oss så på djupet. Och inte bara liksom så här, hålla uppe våran gard och våra murar, utan att han får möta oss på djupet. Riktigt, riktigt ordentligt. Att det får komma så nära. Så här står det i Apostlagärningarna kapitel 4, vers 13. Det är om de första lärjungarna, apostlarna, har mött Jesus. Då står det så här, när de har stått inför stora rådet. Och så står de där anklagade och så är det här deras respons. När de såg hur frimodiga Petrus och Johannes var och märkte att de var olärda män ur folket, blev de förvånade. Men så kände de igen dem och kom ihåg att de hade varit tillsammans med Jesus. Jag hoppas att det märks när vi har varit med Jesus. Att det syns, att det upplevs, att det på något sätt sipprar igenom. Att det är någonting som märks. Jag tror att det är hela skillnaden. Att vi är med Jesus och det märks runt omkring oss. Att det, liksom, det känns av. Vad är det med dig? Jag minns första gången som jag har varit ganska blyg och jag har smugit ganska mycket. Jag har försökt välja, liksom, du vet, man skulle till kristna skolföreningen på gymnasiet. Så jag försökte välja kläder som var lika tapeterna så att man smälter in så här, på väg till
till liksom skol, för den liksom låg längst bort i korridoren och då vill man ju liksom inte skylta med det. Liksom, så här, men var man än var i skolan så kunde man typ se att där är Marcus på väg till den kristna skolföreningen. Och det hade ett så här konstigt namn också, Ichtys, jättefin betydelse. Men vem kan säga det? Du gick på vad, sa du? Glöm det, liksom, ingen fara. Liksom. Men jag har varit ganska blyg, ganska försiktig. Men jag märkte första gången någon sa faktiskt till mig, mamma, Marcus, är du kristen? Det var jag och min kompis Herman, vi var ute och åkte skateboard. Vi åkte rätt mycket liksom. Och vi hade åkt under flera års tid. Och sen helt plötsligt så kan man, Marcus, jag måste bara fråga, är du kristen? Och jag bara, Herman, vad håller du på med? Jag håller på att göra en kickflip här precis. Och så frågar du en sån fråga liksom. Jag var jättenära att klara den här nu och så. Men ja, jag är kristen. Jag är kristen, Herman. Jag märkte det. Jaha. Det är ju synd att man är förvånad själv liksom, så här, jaha. Men det var första gången. Och jag önskar att människor ska få märka av att jag är kristen. Att det syns, att det märks att jag har varit med Jesus. Och jag tror att vi behöver ställa oss den frågan så här. När mötte du Jesus? Ja, egentligen kanske vi behöver det varje dag. Vi behöver ständigt möta Jesus. Men att vi får det mötet, det gör hela skillnaden. Det är svårt att på något sätt berätta om sin erfarenhet om man inte har någon, utan den är viktig. Erfarenheten av upplevelsen av Jesus, den är viktig. Min andra fråga är, vem har du presenterat Jesus för? Vem har du berättat om Jesus för? Nu blir det så här tyst och kompakt liksom. Det är nästan som man kan ta på atmosfären. För nu bränner det till lite grann. Man kan nästan skära atmosfären i bitar så här. Skicka som byggnadsmaterial till Gotland. Nej, men förstår du? Det kommer ganska nära. Och då blir det så här. Måste du gå runt med liksom så här en tryckt t-shirt? Eller så här. Jag är kristen, fråga mig varför. Ja, det får du gärna göra. Du får nog härliga samtal. Nej, men du måste inte det. Men du kan få berätta om Jesus ändå på ett väldigt naturligt sätt. Så här står det i Johannes evangelium kapitel 1 och vers 41 och 42. Då står det så här. Ifrån vers 40 tar vi. Johannes evangelium kapitel 1 vers 40. Han fann först sin bror Simon och sa till honom, vi har funnit Messias. Det betyder Kristus. Och han förde honom till Jesus. Här hade han funnit Messias, Kristus. Och så för han honom. Alltså, här berättar de om vad de har funnit. Och vi kan läsa många andra tillfällen liksom. Men att få berätta det för andra människor. Att få berätta om att jag har funnit Jesus. Vem har du och jag presenterat honom för? Ja, men det är en fråga som kommer ganska nära. Och då kan man känna så här, hur blir det lite jobbigt? Jo, men jag tror att vi behöver på något sätt dels bli lite mer frimodiga. Men sen behöver vi avdramatisera det här lite grann. Men ditt personliga vittnesbörd har en betydelse. Ibland har jag mött människor när jag har varit ute och träffat dem och ja, men ibland har man varit med på en after work, en ganska blöt after work. Och så liksom sitter man och pratar med arbetskamraterna och du vet, efter ett par öl då, liksom, då öppnar de upp sitt hjärta ganska mycket och så kommer alla de här frågorna och sånt. Och du vet, jag kan ju börja säga, okej, tack för att du frågar, men vet du vad, i Bibeln står det bara, stopp, pep. Marcus, jag tror inte på Bibeln. Du kan inte referera till Bibeln. För det är ingenting jag tror på. Det har liksom ingen betydelse. Du kan lika gärna citera telefonboken för mig. Den som inte finns längre. Liksom. För det har ingen betydelse. Men jag kan berätta min upplevelse för andra. Det kan ingen ta ifrån mig. Är det någon som varit på Liseberg? Får jag bara fråga här inne. Ett par stycken. Hur många tyckte det var kul på Liseberg? Några till. Fel! Säger då. Ni har fel. Det är inte alls kul på Liseberg.
ni har fel hela bunten. Och bara, jo, jag åkte Balder. Fel. Det är inte kul. Jag kan ju inte säga emot din upplevelse av Balder eller Liseberg. Jag kan inte säga att det är fel. Jag kan inte säga att nej, men det tyckte inte du. Du tyckte inte det var kul på Liseberg. Jag kan ju inte säga det. Din upplevelse är ju din upplevelse. Det kan ingen ta ifrån dig. Min upplevelse utav Liseberg kan ingen ta ifrån mig heller. Nu tycker jag att det är kul på Liseberg. Men om jag berättar att jag har mött Jesus så kan inte någon säga så här. Nej, det har inte du gjort. Jag tror inte att du tycker det. Jo, det här är ju min upplevelse. Jag har ju mött Jesus. Han har förändrat mitt liv. Jag kan gå och lägga mig med frid i hjärtat. Jag kan vakna med frid i hjärtat. Jag känner en glädje. Det får mig att hålla igång. Amen. Du kan inte förneka det som jag har upplevt. Ingen kan förneka det ni har upplevt av Jesus. För det är din upplevelse. Det är din upplevelse. Du har något att säga. Du har någonting att förmedla. Nu kommer 4 tips. Är du med på det? Ja, du har ju inget val. Eller vad säger jag? Nej, men jag vill avdramatisera lite grann. Och 4 tips för att vi lättare ska kunna dela vårt vittnesbörd. Och faktiskt uppfylla missionsbefallningen. Det första är. Ge människor din tid. Tänk om vi som kyrka och vi som församling skulle kunna ge människor tiden. Och hör mig rätt nu. Vi ska ha verksamheter, vi ska ha program, vi ska bjuda in till saker och ting. Absolut. Men det bästa och nästa lösning kanske inte är att vi ska göra en grej till som vi ska bjuda in till. Och på det sättet ta människors tid. Kan du komma på det här också? Jag fann mig själv i Värnamo när jag var ungdomspastor där. Att jag höll på att planera en grej. Så fick jag en fråga ifrån en kompis som inte var kristen. Och så säger han så här, Marcus, vi ska åka på hockey. Vill du hänga med och kolla på HV? Och jag bara, när då? Liksom, och så kollar man i sin kalender. Och så bara, ja, nej, alltså, nej, jag kan inte det. För att jag ska planera en grej i kyrkan då. Som jag tänkte bjuda in dig på. Och som du förmodligen ändå inte vill komma till. Och om du vill komma så kommer jag vara fullt upptagen den dagen. Med att hålla igång den här verksamheten. Så jag kommer ändå inte ha tid att prata med dig. Det sa jag inte till honom. Men jag insåg att det var precis det som skedde. Att bara, jag kan inte åka då. Jag har ju tänkt bjuda in honom på det här. Ah, typiskt. Jag tror det är lättare om vi ger människor vår tid. Får jag göra en så här kort SIFO-undersökning här inne? Hur många brukar äta kvällsmat? Inte riktigt alla, men några. Ja. Vad brukar ni ha? Nej, jag ska. Vet du vad? Jag tror att många av era grannar brukar käka kvällsmat också. Ni kan göra det tillsammans. Tada! Det var inte svårt. För du kan ge människor utav din tid. Vad betyder det att ge människor utav sin tid? Jo, det visar att det jag lägger min tid på är någonting som är viktigt för mig. Annars hade jag inte lagt tid på det. Eller hur? Men om vi lägger tid på människor och bygger relationer och de får på något sätt få se att du är ganska normal du med. Ja, men då kanske frågorna kommer och vi sänker garden. Det var första. För att vet vad? Att bara ge människor utav våran tid, det är där det kan få börja på något sätt. Vi får avdramatisera lite grann. Vi behöver inte samla på oss liksom allt möjligt mod som vi ska ha. Och sen så vi går och knacka dörr. Liksom. Ja, du får gärna göra det om du känner dig bekväm med det. Du får gärna ta en drickaback och vända upp och ner på och stå här på torget och ropa också. Jag är inte riktigt bekväm med det. Men jag kan ge människor min tid. Jag kan gärna äta en kvällsmat eller en frukost eller en lunch med någon. Och så få bygga relation på det sättet. Det är mer jag. Vi är olika. Ge människor utav din tid hur som helst. Det andra är, ge människor din berättelse. Berätta din personliga erfarenhet utav Jesus. Vad du har upplevt. Det kan ingen ta ifrån dig. Ställ den här enkla frågan. Du, jag hör att det är utmanande ett liv. Jag är kristen. Får jag be för dig? Punkt slut. Du behöver inte be där och då. Du bara, kan jag få be för dig
när jag har min bönestund hemma på kvällarna? Ja, det kan du väl få göra. Vad är det värsta som kan hända? Att de säger ja, tänker en del. Att de säger nej, var mitt svar då. Att de säger nej. Vi kan enkelt få ge människor våran berättelse. Jag vet, jag höll på att göra lumpen när jag var hemma för en ungdomskonferens. Och så liksom ställa den här frågan. Liksom så här, vad har du gjort i helgen då? Fick jag frågan av en kompis som hoppade på bussen samtidigt som mig. Jag har varit på en ungdomskonferens och fick möta Jesus. Helt underbart. Punkt slut. Sa ingenting mer. Han bara, va? Mer? Berätta, vad sa du? Ungdomskonferens. Sen tappade de mig lite grann. Mötte Jesus. Nu måste du utveckla det här. Och så fick jag berätta mer om Jesus. Att han kan möta oss personligt. Och sen så, liksom, så vi bodde på olika rum så jag gick och la mig. Och sen på morgonen vaknade man med sån här riktigt tungt missmod. Man bara, vad har jag gjort? Jag har ju bort mig fullständigt. Vad tror han om mig nu liksom? Så jag går där liksom lite moloken till frukosten. Sätter ner min bricka liksom sådär. Och sen kommer han in och då ser jag, han kommer in. Han är hyfsat bestämd liksom. Och så bara, slå ner brickan precis. Jag har inte kunnat sova på hela natten. Nu måste berätta mer om Jesus. Absolut. Absolut liksom. Det jag trodde var liksom ett riktigt misslyckande var snarare någonting som skapade en nyfikenhet hos honom. Och jag fick berätta mer. Jag blev väckt på nätterna utav de andra i, liksom, i förläggningen. Bara, Marcus! De andra hade lite fest. Bara, Marcus! Kan du berätta om Jesus? Jag bara, jag är inte jättepigg och du är inte superemottaglig just nu. Tror jag. Kan vi ta det här imorgon? Men att få berätta sin berättelse. Gör det till människor. Mitt tredje tips. Ge människor din kärlek. Älska människor. Bry dig om människor. Jag tror att de är rätt så fattiga människor. Jag behöver liksom bli omtyckt och bli älskad. Men visst är vi fattiga på liksom verkligen så här ovillkorlig kärlek. Att få på något sätt bli älskad. Att bara få den här omsorgen. Att få höra på uppmuntrande ord. Att få berätta, bara, vet du vad jag tycker så mycket om att ha dig som granne. Jaha, gör du? Ja, därifrån har du ett fantastiskt samtal sen förmodligen. Bara på något sätt visa människor din omsorg och din kärlek. Visa det genom kanske en gåva. Visa det genom att ge dem tiden. Ge dem uppmuntran. Men det öppnar upp människors hjärtan att få vara med och ge den här ovillkorliga kärleken. I första Johannes brev kapitel 3 vers 18 står det så här. Låt oss älska inte bara med ord och fraser utan med gärningar. Låt oss visa att vi bryr oss om människor. Låt oss visa att de är viktiga för oss. Låt oss visa det. För vet du vad? En sak som jag önskar att människor ska få känna när de kommer in i vår kyrka här. Nu säger jag det här till vår kyrka. Är du ny i vår kyrka så hoppas jag att det här är upplevt. Vi jobbar på det. Vi jobbar på det. Men när du kommer in i foajén så önskar jag att du ska få möta ett par vänliga leenden. Kanske en omfamning, kanske en fistbump eller en chestbump. Jag vet inte, du får göra vad du vill. Men hoppas det inte har tagit illa upp. Vi önskar att du ska få ett varmt välkomnande. Varje människa som kommer in här ska få ett varmt välkomnande i vår kyrka. De ska få känna liksom så här att det finns en godhet och det finns någonting gott här. Varför då? Jo, för att sen när predikan predikas om en god Gud som ser och bryr sig om människor så kommer människor förhoppningsvis både se, märka och känna och säga så här, japp, så är det. För det mötte jag ute på kyrktorget. Det är den guden vi har. Jag har redan mött det hos dig och mig. Jag önskar att människor i den här kyrkan ska få komma hit. Du behöver inte vara färdig på något sätt. Du kan få ha dina funderingar, du kan få ha dina frågor. Du behöver inte tycka alls som mig. Du kan hålla emot mig, du behöver inte hålla med mig. Du får göra precis som du vill. Ändå har du en plats här. Du behöver inte klä dig som jag. Du behöver inte klä dig som någon annan heller. Du kan få ha tuppkam eller en ingen kam eller en jättekam. Du får vara du vill liksom sådär. Du får se ut precis som du vill. Om du vill ha liksom långklänning eller skinnpaj. Spelar ingen roll. Du är varmt välkommen hit. Det här är en kyrka
Det vi säger, plats för alla, Jesus i centrum. Du måste inte tycka som oss. Är du här för första gången så önskar jag att du ska känna så här. Det här är ändå min kyrka. Jag tycker inte som dem. Jag tror inte som dem. Jag håller inte med dem. Men det här är min kyrka. Jag hoppas du ska känna så. Och du som alltid brukar gå hit. Hoppas du känner att det är din kyrka också. Jag har överlåtit mig till att vara er pastor och få vara med och hjälpa er. Men också, inte bara pastor i Pingstkyrkan utan pastor i Bankeryd och den här omnejden. För det är människor som ska nås. Det är människor som ska nås. Och den dagen du kommer på gudstjänst och känner så här, någon har tagit min plats, tacka då Gud för det. Någon ny sitter på min plats. Ja, vad härligt att någon ny sitter på din plats. Då kan du sätta dig bredvid och så kan du prata med den nya som sitter på din plats. Det du behöver berätta då är att du har mött Jesus, inte att de har tagit din plats. Åh, vad jag längtar efter att vi ska få se nya människor få finnas här. Som inte är färdiga, som inte är perfekta. Som inte vet att man ska säga amen liksom, och på vilka ställen det ska ske. Och liksom så här. Utan som kanske snarare använder på kraftuttryck när de ska beskriva hur bra gudstjänsten var. Vi kan väl få vänja oss vid det också. Vi går ju inte sönder, vi som har varit med ett tag. Nej. Och är du bakfull, ja, men då är du välkommen hit också. Vi har ganska gott kaffe som kan få dig på benen sen igen också. Vad är det jag vill säga? Jag vill säga välkommen hit. Det här är en kyrka för dig. Låt oss ge människor utav våran kärlek. Låt det få rymmas i våra hjärtan. Det fjärde tipset och det sista också. Sen ska vi sluta. Det är det här. Det är lättare att ta vara på ett tillfälle än att skapa ett. Det är lättare att ta vara på ett tillfälle än att skapa ett. Ibland så skapar vi tillfällen. Så när, som jag berättade i Värnamo. Vi skapar en grej som jag planerar. Och så ska jag bjuda in den. Och så kan de ändå inte komma. Men du vet, en kvällsmat. Det tillfället är bara givet, det finns liksom. En frukost, en lunch, hur som helst. Du vet, när man jobbar med försäljning som jag har gjort under många, många år. Då är det liksom så här, man ringer en kund som bara, hej. Du, vi gör det här och det här. Kan jag få komma ut och presentera mer om vårt företag, vad vi erbjuder? Nej, alltså det är så mycket nu liksom så här. Men hur ser det ut på torsdag? Passar förmiddag eller eftermiddag? Nej. Nej, det passar inte så här. Okej, fredag. Nej, det passar inte. Okej, vet du vad? Du ska äta lunch. Det ska jag med. Vi tar en lunch. Jag bjuder på lunch och så får jag berätta om det här mer. Okej. Ja. Varför då? Jo, för att där höll jag på att skapa ett tillfälle. Han skulle avsätta tid i sitt schema liksom. Men lunch är redan planerad. Det redan finns där. Det är lättare att ta vara på ett tillfälle än att skapa ett tillfälle. Det kommer tillfällen hela tiden. Hela tiden. Låt oss göra det. Det står så här i Kolosserbrevet kapitel 4 och vers 5. Uppträd förståndigt mot dem som står utanför och ta vara på varje tillfälle. Uppträd förståndigt mot dem som står utanför och ta vara på varje tillfälle. Låt oss vara en församling som inte bara tänker att nu ska vi samlas här, utan att vi faktiskt får se som utsända ut till våra grannar, till en trappuppgång, till en handelsträdgård vid Backamo, eller liksom om du står vid busshållplatsen och brukar åka buss, eller var du än är, så är du utsänd. Och där har du möjlighet att få ge din tid, få ge din vad heter det, en berättelse, och du får ge din kärlek till andra människor, och så får du ta vara på de tillfällen som kommer. Ska vi be tillsammans? Jesus, tack för att vi får samlas här. Tack för att vi har fått möta dig. Och nu ber jag att vi ska få möta dig igen. För vi behöver det här. Mötena gång på gång på gång, Jesus. Herre, låt oss inte bara hasta och springa förbi. Utan att faktiskt få stanna upp här idag. Och få det här mötet. Jesus, det är vittnesbörd som vi har. Våra erfarenheter kan vi få dela till andra människor. Och jag ber dig, Jesus, att du ska möta oss på djupet så pass mycket, Herre, så att det förändrar oss, Herre, inifrån och ut. Jesus, jag tackar dig för det. Tack för din kärlek. Tack för att du gav oss dig själv. I Jesu namn.
Amen. För den här världens skull brinn som en eld i mig. Tänd en låga så stark att alla kan se dig. För den här världens skull brinn som en eld i mig. För den här världens skull brinn som en. Jag lägger ner mitt liv, jag ger upp all kontroll, jag ser aldrig tillbaks, ger dig allt jag har, jag lever för din ära på vår jord. Den längtan som du ger, den växer. Jag lägger ner mitt liv. Jag lägger ner mitt liv. Jag ger upp all kontroll. Jag ser aldrig tillbaks. Ge dig allt jag har. Jag lever för din nära på vår jord. Den längtan som du ger, den växer inom mig. En dag ska alla se och böja sig för dig. Jag lever för din nära på vår jord. För den här världens skull brinn som en. Världen. För den här världens skull brinn som en eld i mig. Elden lågar så stark att alla kan se dig. För den här världens skull brinn som en eld i mig. Så varje hjärta kan tro och varje knä böjer sig, så varje röst ropar ut, brinn som en eld i oss. För endast du är vår kung, vi bekänner dig Gud, du som är världens hopp, brinn som en eld i oss. Så varje hjärta kan tro och varje knä böjer sig, så varje röst ropar ut, brinn som en eld i oss. För endast du är vår kung, vi bekänner dig Gud, du som är världens hopp, brinn som en eld i oss.
För den här världens skull, brinn som en